Det är klart att jag är snygg, vad fan tror du? Hur tror du att jag får all them bitches liksom? Alltså när jag går på krogen gubbar, alltså det, kan du tänka er? Jag ska sätta på någon. Och vad heter den där? Vad heter det? And you can dance! Jaha, vad fan heter de? Staying alive, där har vi den. Ja, här har vi, okej gubbar. Tänk er det här är krogen. Sen kommer CartmenS. Vet du vad jag tänker mig? Kolla nu! Stay in the life!